Ja, då var det klart med Marcus Danielsson till GIF Sundsvall. Äntligen, säger många fans, och säger du själv? Ja, jag säger samma sak äntligen. Det känns väldigt bra att vara här till slut. Och få visa vad jag kan för Sundsvalls fans. Känns det som ett helt rätt val för dig, det här GIF-arna nu och Allsvenskan? Ja, det känns rätt ända från början när jag fick höra om Sundsvalls intresse. Så det känns jättebra att vara här, och jag tror jag kommer utvecklas väldigt mycket i den här miljön. Kan du berätta lite om dig själv som fotbollsspelare? Du är 22 år gammal, vet vi. Vi vet lite grann om Västerås såklart och lite Helsingborg. Men kan du ge oss detaljerna? Ja, jag är född i Eskilstuna och spelade där till jag var 17-18, så flyttade ner till Helsingborg och spelade där 2 år. Jag gjorde ingen allsvensk match, var med mig i lite träningsmatcher och sådär. Men sen fick jag flytta till Västerås för att få spela A-lagsfotboll och var där i 2,5 år. Och det gick väldigt bra där och fick förtroende och spelade varje match. Och det är det som har tagit mig hit. Du måste ha gjort bra intryck på GIF-tränarna som när GIFarna mötte Västerås då, för att man vill ju värva dig hit. Vad kommer du själv ihåg från de matcherna mot GIFarna? Det främst kommer jag ihåg det var att vi fick springa och jaga mycket boll. Sundsvall var väldigt passningsskickliga. Vi blev väldigt trötta och fick springa och jaga boll hela matchen, kändes som. Men får jag vara nöjda med resultaten eftersom vi fick 2 kryss, och det var väl 2 poäng som vi inte hade räknat med innan säsongen. Nu har du gjort några pass med GIFarna här och tränat med laget. Känner du själv att du håller måttet nu då, så att säga, eller är det till att kliva upp lite grann i nivå själv? Du sa att du fick jaga mycket boll med Västerås när ni mötte GIFarna. Är det så liksom att det går lite snabbare? Självklart är det mycket bättre tempo här än det var i Västerås. Och det tar väl lite tag att komma in i det, men jag känner absolut inte att jag är sämre än någon annan spelare, utan jag känner att jag har kvaliteterna för att vara här i Sundsvall, och förhoppningsvis kommer jag utvecklas och bli ännu bättre. Vad tror du om matcherna i helgen här, när du kommer att vara med, engagerad i någon av fighterna? Jag ska inte vara med imorgon mot Luleå, men förhoppningsvis så spelar jag på söndag. Motstånd är väl inte klart, det får väl fredagen utvisa. De andra som spelar i laget nu då, vad tycker du om grabbarna? Har du kommit att lära känna dem redan, eller? Alla har varit väldigt trevliga från första början, och jag känner att de har välkomnat mig in i laget på ett väldigt bra sätt, och jag trivs redan jättebra i gruppen. Vi hoppas att det här börjar nu på en fantastisk framgångssaga för Marcus i GIF Sundsvall. 4-årskontraktet är ju påritat, och vi önskar dig lycka till här nu i fortsättningen. Ja, tack så jättemycket.